Men jag springer i alla fall jättekonstigt här. Egengod, han är inte värd mig. Alltså, det är svårt att typ fejka en stel kram. Så vi bara... Wow, typ. Och nej, jag vet vad det här är för avsnitt. Det här är... jag vet inte vad det heter, men jag springer i alla fall jättekonstigt här. Ja, det är jättefula kläder. Och det står... Around the world's girls. Wow, girl power. Nej, nu kör vi. Springa. Jag har varit på det här friidrottslägret i en vecka. Alltså såg ni hur jag sprang där? Alltså jag sprang jättekonstigt. Det har verkligen fått mig att börja tänka på hur det är mellan mig och Bastian. Ser ni min lugg? Han svarar aldrig på mina snaps och det känns inte som han tycker om mig för den jag är. Kränkt? Det gick skitbra ju. Ja, tack. Gud, jag lät jättesarkastig. Jag bara, tack. Det där var ju då Samuel, han är inte med längre. Som spelar Noah. Jag tror inte vi hade spelat in mycket här heller. Om inte det här var typ första gången. Nej, det kan inte vara. Men vi känner inte varandra så bra här heller. Men det var kul att spela in. Men hur känns det med foten? Alltså så där. Det är liksom lite ont här på ovansidan. Men du, jag har lite liniment till dig. Alltså jag ser så liten ut. Fast jag är ändå typ jättelik. Tack. Du kan få den. Tack. Nu när jag är här har jag fattat att det finns mycket schysstare killar. Bastian är typ bara obrydd och sur jämt. Medan Noah är en sån som verkligen bryr sig. Och får folk att göra sitt bästa, är alltid glad och tänker på mig. Vilket jäkla pepptalk. Nej men, åh herregud. Hej! Jag känner mig pirrig när jag är med honom, samtidigt som han känns som en jättebra kompis. Jag ska bara kolla min mobil, jag kommer. Har du provat 200 någon gång? Så nu har jag bestämt mig. Jag ska sluta med Bastian. Han är inte värd mig. Verkligen, vad heter det? När man... Egengod, han är inte värd mig. Det är bra att man inser sånt i det. Och här ser min lugg jättekonstigt. Alltså fattar ni vad jag menar? Det bara liksom hänger här. Alltså jätteful. Men hur? Snyggt filmat. Är det fegt att bara skicka en snap? Eller måste jag träffa honom IRL? Vad hemskt ändå att göra slut på det här sättet. Bara, man går på ett läger, träffar en ny kille och så bara skriver man på snap. Vad hemskt. Taskigt. Samtidigt vill jag ju bara få det gjort. Nej, nu, vi måste dra till häcken. Ja. Vi ses. Hejdå. Okay. Hejdå. Hejdå. Vad gör du då? Jag precis gör slut med precis gör slut med en kille. Man bara outar det sådär. Oh shit. Hur känns det? Ganska okej faktiskt. Åh, där är Ted som liten. Det där avsnittet, de här avsnittet är så stela att kolla på. Jag vill inte spela in det här. Okej, nu ska jag kolla på nästa avsnitt och jag ser direkt vilket det här är och jag kommer skämmas så mycket nu. Men vi kör. Två klubbar för två barn, tack. Alltså det är helt sjukt. Men jag och Ella blev ihop på friidrottsläger. Han tappade alla så här klubbor, så här golfklubbor när vi skulle spela. Det var jätteroligt och det kom alltid jättemycket folk också. Så vi kunde typ inte spela in. Friidrottslägret. Jag är så jävla glad. Och nu ska vi ses för första gången sen vi blev tillsammans. Problemet är att jag inte vet vad man gör när man är ihop. Alltså den där klänningen, jag minns så mycket när jag skulle så här välja kläder. För jag bara, mamma, jag ska spela in den första dit, jag vet inte vad jag ska på mig. Och så tog jag fram den klänningen och en annan. Och mamma tyckte min klänning var jätteful. Jag bara, jaha, men jag tyckte den var gullig. Ja, jag tycker jag var gullig i alla fall. Hej. Jag har aldrig varit ihop en... Den där stela kramen. De sa så här, ja, vi ska spela in en stel kram. Så, alltså, det är svårt att typ fejka en stel kram. Så vi bara, wow, typ. Alltså, det var jättekonstigt. Och här kände ju inte vi heller varandra bra. Så. Hörru, och det känns som att Ella är jättevan. Vad ska vi köra? Nu har jag liksom frågat om vi ska spela minigolf. Min lugg. Det kanske är fett töntigt. Kom, vi sätter oss. Och tänk om vi ska kyssas. Jag vet inte hur man gör det heller. Alltså gud vad jag vill pussa henne. Åh gud vilken blick. Okej,
Okej, det här var allt för mig. Om ni vill se någon annan reagera på sina avsnitt så kommentera det här nere. Ni får ha det jättebra. Hej då allihopa!